Välkomna till Godare. Mitt namn är Sofia Henriksson. Jag är vinnare av Sveriges mästerkock 2020. I den här serien vill jag inspirera dig till att ta del av världens smaker. Och vi börjar i Japan. För idag ska jag bjuda på japanska gyoza med en sojadipp till. Gyoza är egentligen som en japansk dumpling som du kan fylla med lite vad som helst. Men det vi ska göra idag är att fylla dem med shiitake-svamp och skogschampinjon. Vi ska ha lite ingefära, chili, lök och vitlök. Samt kål såklart, som är traditionellt för alla gyoza egentligen. Det första jag tänker göra är att hacka upp svampen för att den ska ligga och svettas lite i bara lite matolja sen. Det behöver inte vara så snygga bitar heller. Jag brukar hacka ganska stort bara för att det kommer ändå smälta ner och bli mindre bitar i stekpannan. Jag brukar använda shiitake-svamp och skogschampinjon för de har ganska mörk smak och det blir mycket umami av det. Men vill du så går det ju bra att använda ostronskivling, vanliga champinjoner, kantareller, ja men om du har varit ute och plockat själv. Karl Johans svamp är också väldigt gott att ha i. När svampen är hackad och klar så är det bara att hälla i en medelvarm panna så att den verkligen får svettas ut all vätska, för det vill vi inte ha i gyozan sen. Steker du svampen till all vätska har kokats ur. Är det så att man använder fläskfärs eller räkor eller någonting annat så behöver man faktiskt inte tillaga det alls. För att när vi sen tillagar själva gyozan så kommer det bli färdigt. Men svamp har som sagt massa vätska i sig som vi inte vill ska släppas lös inuti gyozan så att den spricker. Under tiden som svampen står och steker så passar jag på att hacka upp lök, vitlök, chili och ingefära som ska ner sen. Sen river jag vitlöken. Det går såklart bra att hacka den eller pressa den, men jag tycker att det blir extra gott när man river den. När du har ingefära och vill skala den så kan ju det ibland vara lite svårt med en skalare för skalet är så tjockt. Då använder jag alltid en tesked och skrapar av skalet. Så river jag ingefäran precis som jag rev vitlöken för att få dem ungefär samma storlek. Nu medan svampen precis har stekt klart så häller jag i lök, vitlök och ingefära så att det får steka med lite under tiden. Medan det här fräser så häller jag också på hälften av mirin för att det ska steka in ordentligt. Mirin är en sorts risvinäger som man använder rätt mycket i det japanska köket. Och den har lite sådär syrlig men också härligt söt smak och passar perfekt med gyozan. Så, då får det här stå och mysa till sig lite till. Under tiden så strimlar jag kålen med en kniv eller mandolin, det är vad du har hemma. Ja,
Jag älskar den japanska matkulturen. Det är nog en av mina absoluta favoriter. Jag brukar säga Italien, Japan och Peru. De har liksom någonting särskilt som kanske inte alla matkulturer har. Och det är nog för att de har en sån kärlek till maten. Det finns en sån stolthet. Möter du någon i Japan som gör gyozas så gör de det verkligen med själ och hjärta. Och det är det som är så underbart. Nu ska jag flytta över kålen till stekpannan. Och så får de också bara ligga med lite på eftervärme. Och det här ska egentligen inte stekas så länge utan bara vändas runt till kålen blir lite mjuk. Nu börjar det redan dofta gott här i köket, men vänta bara tills vi är i sesamoljan, sojan, mer mirin så kommer vi verkligen känna att det är som att vi är i Japan här. Nu så tillsätter jag sojan först här i. Så blandar jag ner lite sesamolja. Och man är kanske van vid att bara ta några droppar sesamolja. Men jag vill att mina gyoza ska smaka ordentligt. Så jag tar faktiskt nästan 2 teskedar. Och sist men inte minst så har vi resten av mirinen. Ni som känner mig eller sett mig förut vet att jag älskar citron och har det på i princip allt. Så att vi toppar upp med lite citron för att få upp smakerna. Nu upp till den stora vikningen. Och jag förstår att det ser lite svårt ut om man har sett gyozas. Men det är superenkelt. Jag ska visa 2 av de mest klassiska vikningarna. Och så får du prova hemma för det är faktiskt lätt att göra själv. Du fyller ett sånt här gyozapapper som du har tinat med... Inte för mycket fyllning, för har du den för full så kommer den vara svår att vika ihop senare. Sen så blöter du ditt finger med bara vanligt vatten och följer med runt om kanterna. När det är ordentligt blött så fiker du över och trycker ihop i mitten. Nu till det kanske lite knuxiga, men det är faktiskt inte så svårt. Så vi klämmer på toppen, gör ett litet veck framför oss och pressar ner. Nu ska jag visa en annan vikning som kanske är ännu mer traditionell än den första. Men då vill vi ha flera veck. Fyll som vanligt men inte allt för mycket. Så gör vi på exakt samma sätt till att börja med. Viker på mitten, klämmer ihop. Sen vill jag få så många veck som jag bara kan göra på vardera sida. Jag brukar försöka sikta på att göra 3 per sida ungefär. Men det beror på hur pillrig och pisslig det är. Så, nu är det inte lång tid kvar. Nu ska vi steka och omkoka den här gyozan. Blanda ihop en busenkel dipp. Och sen har vi menyn klar. Här ser ni de 2 olika vikningarna. Och man ser ju att den ena har jättemånga små veck, medan den andra har 2 lite större, tydligare veck på sig. Nu ska jag visa hur enkelt det är att steka och ångkoka den här gyozan. Så det jag har gjort är att värma en panna med lite olja i. Och nu ska jag lyfta i gyozan så att den får en liten stekyta först. Vi börjar med att låta gyozan få en liten stekyta i oljan. Sen häller vi på ungefär 1-2 dl vatten, lägger på locket och så kommer de ångas där under locket. Nu låter jag gyozan ångkoka här under locket ungefär 2-3 minuter. Och sen lyfter du av locket och låter all vätska ånga av och gyozan ska få sin gyllene fina stekyta. Och nu tycker jag faktiskt att de här ser helt perfekta ut.
Jag är nöjd med det här kan jag säga. Det här ser så himla gott ut. Alltså, kolla hur goda de här ser ut. Jag blir alldeles hungrig bara att titta på dem. Nu ska jag blanda upp dippen och bara njuta av det. Nu ska jag göra kanske världens enklaste dipp. Och den passar inte bara till gyoza, utan du kan ha den till jättemycket olika goda asiatiska grejer. Vårrullar, vanliga dumplings eller vad som helst. Det är egentligen bara tre ingredienser. Soja, mirin och sesamolja. Lika delar soja som mirin. Jag väljer att ta i lite sesamfrön, för det tycker jag brukar bli väldigt gott. Här har vi mina svampgyoza med sojadipp. Jag hoppas att ni vågar prova på receptet. Det är så enkelt och jättegott. Nu ska jag hugga in.